Det är lite trött här inne. Jag är lite på några födelsedagar egentligen. Va? Var du sen när ni var på disco att ni var där en kvart eller? Nej, inte en fordon ni var högst upp heller där. Inte en lust heller. Så vi kör på det nu. Bra, bra! Bra kört! 23. Välkomna till cykelsalen. Och här inne kan man alltså då köra massa spinningpass som det kallas. Kommer igång ordentligt. Redan från början. Ja, nu befinner vi oss här i cykelsalen. Och jag befinner mig här med cykelinstruktören Sebastian. Ja, hej hej. Nu är det så att vi sitter på en slags cykel. Eller? Ja, jo. Det är det. Absolut. Bör man verkligen hjälm sådana? Alltså, för just den här typen av cykel så tror jag att hjälmen är lite överflödig, så du kan nog skippa den. Ja, då skippar vi den. Man cyklar säkert ändå. Ja, det är ganska stadigt. Ja. Det gör däremot inte hjälmen. Nej, det är inte min hjälm. Jag tänkte att idag ska vi ta och gå igenom lite grundinställningar för de här cyklarna. Så vi börjar med att titta lite grann på sadeln. Höjden på sadeln. Man kan börja med att höfta in det lite grann. Ungefär i höjd med höftbenet kan man säga. Man låser fast sadeln genom att trycka ner den här spaken här. Sen kan vi hoppa på. Sadeln kommer röra sig lite grann här. Jag ska se om jag får i fötterna bara. För sadelns läge framåt och bakåt så kan vi titta lite grann. Om vi ställer ena foten framåt så ska knät vara så att vi får en rak linje mellan vart vi trycker med foten på pedalen och vårt knä. Så här ser vi att jag ska bak en liten bit. Där någonstans ungefär. Så låser vi fast sadeln genom att vrida över den här lilla spaken där bak. Dra åt. Så vi sitter fast ordentligt i pedalerna. Höjden på styret. Det här är ju lite en smaksak, men ungefär i höjd med sadeln brukar man säga som en grundinställning. De flesta har styret lite för högt, så testa, våga sänka ner det. Som sagt var, ungefär höjd med sadeln. Vi låser fast den genom att fälla ner spärren. Sen kan vi överreglera hur långt fram vi har vårt styre. Det här är också lite av en smaksak, men någonting att tänka på är att när vi kommer upp och står upp så ska vi ju inte slå i våra knän i styret. I övrigt, ja, som sagt då, det är smaksak. Nu såg ni kanske här att displayen tändes när jag började trampa. Jag tänkte att vi ska även ta och gå igenom lite vattenställningar för den här cykeln, men det tar vi nästa gång vi ses. Ha det bra! Jag undrar lite, hur länge har du arbetat här på campushallen? Jag har jobbat som cykelinstruktör i lite drygt 2 år. 2,5 år ungefär. Ja. Vi har en liten dator här på alla cyklar som är här i salen. Ja, precis. Vill du berätta lite om vad är det för någon dator eller vad är det för siffror vi ser här? Ja, de här cyklarna är ju ganska så nya. De kom ju ungefär i samma veva som när jag började. Och att vi har just de här datorerna och displayer och sånt, det är just att vi vill satsa lite mer på vad vi kallar för wattcykling. Alltså att man cyklar utifrån vilken watt man producerar på sin cykel. På displayen framför oss här så har vi en massa olika värden. De viktigaste att tänka på är hur snabbt vi trampar, RPM, också känt som kadens, vilket motstånd vi har på. Det går i procent från 0 till 100, där 100 är tyngst. Watt, alltså vilken effekt vi producerar. Och procent av FTW, alltså procent av våran watttröskel. Nu är det väl så att man också kan få lite färg här fram.
Ja, absolut. Om du gör personliga inställningar och så på skärmen så kan du ju lägga in din egen watttröskel och så kan du då få coachning utifrån dina egna förutsättningar. Hur liksom vältränad du är, så kommer du få en wattnivå som så blir coachad ut efter procent av din egen nivå, kan man säga. Ja. Så de olika färgerna representerar ju då procent av just din personliga nivå. Så att 50% för dig kommer innebära en speciell färg. 50% för någon annan kan vara en helt annan watt. Ja. Men det kommer fortfarande vara samma färg, för det ska vara lika jobbigt individuellt. Ja. Och ska vi ta de olika färgerna? Det kan vi göra. Vi börjar med... Längst ner har vi vit zon. Ja. Väldigt lätt, här kan man sitta och jobba väldigt länge. Ja. Det är knappt uppvärmning ens. Sen har vi blå zon. Den är ganska lätt den också. Det skulle jag säga, det är väl ungefär där vi brukar starta vår uppvärmning. Lite grann. Du kan sitta och jobba här väldigt länge också. Sen har vi grön zon, börjar komma upp lite flåsigt och sådär ska det vara i alla fall. Lite jobbigt. Gul zon, det är ungefär där vi har våran tröskel. Där kan vi tänka oss att ungefär en timme skulle vi kunna ligga och jobba i gul zon. Okej. Om vi bara skulle sitta och köra gult hela tiden, då är det en timme, sen skulle det vara ganska så slut. Ja. Och sen har vi rött när vi går över våran egen tröskel, så vi producerar mer än 100% av vad man kallar sin tröskel då. Ja. Och det är ju riktigt tufft, och det är då man ska bygga på sig mjölksyra och sådana där saker, så att det kanske man kan klara ett par minuter eller sådär, tänker man sig ungefär. På våra wattpass så kör vi efter personliga värden. Och det gör ju då att för alla i klassen så kommer det bli lika jobbigt. Så nu ska vi ta och titta hur vi ställer in de här värdena på våran cykel. Om vi börjar med att trycka på den här lilla gubben vi har nere på displayen, så vi får fram våra user settings. Vi går in på advanced settings med hjälp av bocken här. Sen får vi göra en mängd inställningar. Man börjar med att ställa in kön. Sen får man knappa in sin ålder. Man justerar med hjälp av pilarna fram och tillbaka. Bekräfta med bocken. Sen ställer man in ålder på samma sätt. Justera, bekräfta med bocken. Sen kommer cardio activity upp, och det är hur många timmar i veckan som du kör konditionsträning. Om du inte vet exakt så försök höfta in någonting där. Och sen kommer din watt rate upp här, alltså ditt wattvärde. Och här så skulle jag föreslå att öka på det här lite grann. Cykeln brukar oftast underskatta, så försök lägga på runt en 15-20% eller någonting sånt där. När du har gjort det så kommer det lite fler inställningar. Här frågar de efter pulssensor. Det har vi ingen på oss här, så vi kan trycka nej på den. Och sen så frågar de om vi vill att den här displayen ska lysa i de olika färgerna. Kör color on på den, för då kommer ni få såna här fina färger. Och sen har ni en disclaimer, den kan ni läsa om ni vill, annars så trycker vi bara bort den. Sen är man redo att köra igång. Och man sitter inte bara ner och cyklar, eller hur? Nej, precis. Vi har ju lite olika positioner vi kan köra. Och det är olika instruktörer här också. Ja, exakt. Och på era pass, hur skulle ett pass kunna se ut? Är det mycket sittande eller? Det är väldigt individuellt. För olika instruktörer så ser passen väldigt olika ut. Om jag bara pratar ut efter mig själv personligen så brukar jag försöka variera ganska mycket de två vanliga positionerna. Dels då när vi sitter ner. Men sen även den vi kallar för vanlig stående position, där vi kör lite mera händerna långt fram på styret. Vi står upp lite mera framåtlutade så här. Vi får jobba lite mera ben då. Ja. Och det finns väldigt många handtag här. Ja. Är det någonting som folk brukar fråga dig om? Nej, det är inte så jättevanligt egentligen. Alltså, oftast så sitter man ju bara där man tycker det är bekvämt. Vad man var själv var med vanlig cykel, liksom, kanske man bara sitter och håller normalt så här. Ja. Sen finns det ju olika handtag just för att det finns ju lite specialcyklar och så här ute som jag kanske sett någon fartposition sen när man går ner i sådana här ställningar och sånt och trampar på. Ja. Det är ingenting som jag använder mig speciellt mycket på mina pass. Men det finns instruktörer som kör med sånt också, absolut. För det är för att ge större utbud till allmänheten? Ja, precis. Man kan ju välja precis hur man väljer att sitta och hålla sig. Och vad man tycker själv är mest bekvämt. Det finns ju väldigt mycket olika inställningar på cykeln. Ja, och det har vi faktiskt en video på som du instruerar, eller hur? Ja, precis, det stämmer. Så här kommer det. För att komma upp i en lite jobbigare zon än den här vita som ni ser nu, så kan man gå tillväga på flera olika sätt. Vi kan till exempel öka tempot i våra fötter. Så kommer vi att byta färg. Trampar vi på lite fortare så kommer den till slut
att gå upp i rött, vilket är den högsta och tyngsta zonen. Men vi kan ju även lägga på motstånd. Så även om vi kör lite långsammare och istället vrider på motståndet, då kommer vi också att byta zon. Och till slut så kommer vi upp i rött även där, trots att det går långsammare. Varför du börjar med cykling? Varför jag börjar med cykling är väl egentligen, alltså, den korta historien var att jag bestämde mig en dag för att jag vill testa att göra en svensk klassiker. Ja. Jag måste börja träna. Ja. Det här var under tiden som jag var på universitetet som student. Ja. Och då kände jag, vad har jag i närheten? Campushallen var ju närmast. Ja. Därför blev det mitt förstahandsalternativ och jag kom hit och började testa. Och som sagt, när jag hade varit här en stund och kört ganska mycket cykel, för jag fastnade väldigt mycket för den här typen av träning, då var det en instruktör som kom fram till mig och frågade, du verkar inte kunna vara tyst på passen, kan inte du komma och vara med och coacha på riktigt, liksom bli instruktör? Och vad tycker du är det bästa med eller att hålla ett pass? Är det just att ge? Det är just det här att kunna sprida energi till folk och få dem verkligen testa sig själva och pusha ordentligt. Ja. Och få dem att se liksom hur mycket de faktiskt klarar. För oftast är det så att man klarar mycket mer än vad man själv tror. Ja. Bara man testar, vågar prova. Och vad skulle du säga är den största skillnaden mellan just att cykla inomhus i en sån cykelsal jämfört med att cykla ute på landsvägen? Om vi tänker oss landsvägscykling så kommer man ju på oftast ganska många timmar om man ska ge sig ut och träna ett pass ute. Kanske man kör en 3, 4, 5 timmar så där i alla fall. Ja. Här kan du få betydligt högre intensitet, och vilket innebär att du kan göra på en kortare tid. Ja. Så du kan få ut ganska mycket träning under en kortare tid om du kör ett inomhuspass så här. Mm. Och sista frågan då. Varför ska man komma just till campushallen och träna på att cykla istället för att komma till någon annan hälso- och friskvårds- och idrottsanläggning? Vi har ju en väldigt bra cykelsal här. Alltså, jämfört med många andra anläggningar så har vi både när det gäller cyklar och salen i sig och ventilationsanläggningar och allt sånt, så har vi ju fått höra från väldigt många deltagare som har testat olika att vi är i särklass bäst på det. Ja. Men den främsta anledningen är förstås alla instruktörer vi har som verkligen är drivna. Ja. För att se till att alla får ut den här träningsglädjen som vi strävar efter. Ja. Nu måste vi nog avsluta här, för jag börjar bli väldigt trött här. Absolut. Jag tänkte att nu ska vi gå in och testa att köra ett vattentest här inne. Ett vattentest, det går ut på att du ska ta reda på din egen personliga watttröskel som du sen kan använda när du går på ett av våra wattpass här på campushallen, för att du ska kunna få ut maximalt av din egen träning. Så det innebär att du alltså kan knappa in dina personliga inställningar på cykeln istället för att bara låta datorn räkna ut ungefär vart din nivå borde ligga utifrån din vikt och ålder och sådär.